Acne XD kommer bli större än någonsin tidigare. Varje måndag till fredag presenterar vi Think Big med Finneas och Ferb. Här hittar du de grymmaste uppfinningarna från Disney XD. Mycket imponerande. De senaste avsnitten med de stora uppfinnarna och andra exklusiva godsaker. Think Big med Finneas och Ferb. Måndag till fredag från klockan 3:30.